Hallå internet, Lalinda här. Idag är det lördag den 26 maj och jag är på väg till Guldtuben. Jag har precis hoppat i taxin här vid Globen. Så ska jag hitta åt annexet. Så häng med! Hej! Hej, oh my god! He's too famous. Nej, för brottig. I am in! Och jag har hittat den här! Fantastiska människorna! Hur känns det? Mitt bäst att hoppa i. Vem hejar ni på i kväll? Johanna Nordström. Oj, jag har inte ens tänkt på det! Och Theo! Ja, Theo. Det är den enda som jag jobbar med som är nominerad. Så Theo! Jag har fått alla tål! Han är 13 år. Det känns som att han har varit tål. Och en annan favorit. Den här snyggingen. Tja, hur är läget? Just det, kan inte svara. Vem hejar du på ikväll? Ångestpodden. Kanske inte på att säga, för Tom och Petter är någon gång där. Hur mår ni? Jävligt bra. Mycket bra. Jag vloggar. Jag vloggar. Här har vi vloggdrottningen. Nej, är det så? Det är det ja. Inte. Jo, men det är det. Kallar du mig vloggdrottning? Jag tycker du kan vara vloggdrottning. Ja, vi får väl se. We are in our seats. Och titta mitt fina sällskap. Vem är det som hänger? 3, 2, 1. God kväll Sverige. Nordens största gala för digitala kreatörer är äntligen tillbaka. Ja, mina damer och herrar, nu är det dags. Inte bara på nätet i år, utan för första gången på tjock-tv. Vill man ta det ännu ett steg längre så kan man bli gravid. Då har man ju 9 månaders content att mjölka ut. The bitches are back. Nu ska vi dela ut pris i årets musical.ly där de nominerades medelålder är hela 13 år. Och vinnaren i årets musical.ly är Natti! Någon papper? Ja, det var det rinner tårar. Mamma sa så här: jag i mitt samhälle så var det massa homofobi och massa transfobi. Och se här var vi är idag. Alltså det är så himla sjukt. Årets video. Jag föder barn. Alltså jag var så himla nervös, jag bara sitter och skakar. Ah, man trodde ju sen när man födde barn så var ju det den bästa presenten man kunde få i hela världen. Men det här var ett jättebra, lite sånt extra pris. Och jag fattar absolut ingenting just nu. Och tack alla ni som stöttar. Och jag vet inte vad jag ska säga, det är bara läskigt. Det är så kul, alltså det här, nu ska vi fira hela kvällen och hela natten. Och tack alla ni som har röstat igen.
klockan passerat 11 och då måste tant gå hem för tant är trött. Och tant har fruktansvärt ont i fötterna. Alltså, de är inte så farliga egentligen, men jag är inte van. Give me my sneakers. Alltså det här med att mingla, jag är ju rätt bra på det, men jag tycker inte att det är så kul. Alltså även om man träffar människor som man känner, alltså som jag träffade liksom Josefin och Flora och sådär, så blir det ändå så konstlat när man ska prata med varandra i en sån där setting liksom. Men samtidigt så är det ju jättebra för att man hinner klämma in många människor på väldigt kort tid. Så att ja, jag får väl ändå arkivera som en lyckad kväll. Jag hoppas att ni tyckte att det var roligt att hänga med. Så att ni vet, jag ger en tumme upp och så ses vi nästa gång. Ha det bra, hej!